Hej allihopa! Igen. Det är part 2, eller hur man väljer att säga det, del 2 eller part 2. Och det är my night routine. Och som ni ser så har jag redan bytt om till en morgonrock. Och nu så ska jag göra my night routine. Så här är då tofflorna jag alltid sätter på mig. De brukar sätta på mig varje kväll. Så, nu är de på. Och innan så här, vi ska gå till badrummet och börja göra rent ansiktet och så. Så har jag den här. Så att inte det ska komma någonting i håret. Och det är ganska skönt. Så, och sen så brukar jag alltid sätta upp en tofs. Eller typ en liten bulle. Oj, vilken knut jag hade. Så. Typ. Da. Något sånt. Oj. Herregud. Och lite så här innan så brukar jag dricka lite vatten. Så ska vi då till lilla badrummet. Det var mörkt. Så. Då ställer jag upp det här. Så. Stänger jag. Jag kommer inte ta några mediciner i den här videon eller första tänderna. Men jag brukar göra det såklart. Så att ni bara vet det. Ja. Till att börja med så... Jag kommer ta fram alla grejer. Så jag gör som en mini-hal fast jag inte har köpt idag. Så den här är ganska bra när man tar bort smink och sånt. Och bara... Jag brukar använda den här till det här medlet. Och den här sidan till vatten. Så det här medlet har jag också. Det hjälper typ så att jag inte ska få pinnar. Något sånt. Sen så har jag den här. Det är min derm. Det har jag alltid så att huden inte ska bli så här, vad ska man säga, fuktig. Vad man ska säga. Så ska jag ha den här. Jag tänker att vi börjar. Då öppnar vi den här till att börja med. Jag kavlar upp armarna på den här om det går. Och just det, jag har armar. Det funkar. Något sånt. Jag har en liten annorlunda night routine än vad jag hade 2022. Så det här blir lite nytt för mig ändå. Så tar jag lite på den här. Eller det är ganska mycket jag tar på den. Och bara känner, nej jag behöver faktiskt lite mer. Då tar jag den, känner, nu är det bra. Och så börjar jag. Liksom smörja in det här, kan man säga. Så jag gör det här en liten stund. Så sen brukar jag ta lite på ögonbrynen. Just så. Så någonting. Och sen så... Så ska jag bara göra lite så här. Så att det kommer in i huden lite. Så. Och sen så tar jag vatten då på den här lilla pluppen där jag typ. Det ska föreställa en blomma på. Så. Och så tar jag lite grann bara. Och sen så börjar jag smörja in det vattnet alltså. Och få bort liksom vätskan som inte har gått in i huden liksom. Och gör det. Oj, över hela ansiktet.
lite på ögonlocken också. Så. Så, då får den här torka. Och sen gör jag samma sak med vattnet här. Så, och sen så tar jag den här. Jag ska ta den. Och väcka upp den. Bara dutta lite. Så. Då lägger vi tillbaka de här sakerna. Så, och nu så till den här läkaren. Just det. Jag har en sån som kan vara bra till när jag ska smörja in. Om den är här. Gud. Här. Den här är bra när jag ska smörja in. Den. Ja, så jag ställer upp er här igen. Just det, glöm inte att skriva i kommentarerna när ni börjar skolan och om ni har någon nightrutin. Glöm inte det. Ja, då tar vi lite kräm på den här. Lite så här typ, fast jag kom på att det är fel sida. Det ska vara på den här pluppen. Ta bort det som är så här. Vad ska man säga? Konstigt. Det är så här pluppar. Och så gör jag bara lite så här. Det är faktiskt väldigt skönt att ha en sån här. Så slipper jag liksom dutta med fingret. Den är ganska skön att smörja in mig också, så bara lite så typ. Och nu kommer den här in i bilden, så man liksom sprider ut lite. Och sen fyller jag av den och lägger den på tork. Och så börjar jag smörja in mina händerna. Så någonting. Så känns min hud. Fast jag ska ta lite till. Så känns. Nu känns liksom min hud mer, vad ska man säga, fuktig, kompakt. Typ. Där omkring. Den här blev inte riktigt så. Så den får ligga kvar här på tork. Ja, så jag tänkte att nu är vi inne i mitt rum och jag fortsättningen där inne. Så. Då sitter jag vid mitt sminkbord. Ja, och mitt så här. Ska man säga. Typ. Då vill jag ju ta en sån här. Det är så här. Kapsel. Och så ska jag bara nej, okej. Okay. Den funkar inte. Jag brukar ta lite parfym och bara luktar mycket trevligare. Vad bra ljus jag fick. Jag vet inte varför. Jag kanske ska hålla lite mer. Okej, okay, så topsar använder jag. Jag har så långa naglar så det är liksom lite svårt att ta upp. Så. Så, då öppnar jag den här. Det luktar asgott. Titta. Här. Ja, tar jag en liten tops eller pincett eller vad ni säger. Och ta lite försiktigt så får jag ju här. Det ser ut som öronvax, men det är det inte. Jag tittar med en sminkspegel nu, men det brukar lite så här.
Och sen tar jag nästa sig. Tuttar lite i den. Så att jag får upp. Och sen är samma sak fast. Här på. På avläppen. Så slänger jag den. Lägger tillbaka den här slart. Såklart. Och nu så kommer vi till håret. Tar jag bort den här. Och får ta bort den här. Så. Då tar vi balsamspray. Sprider lite i håret. Och borstar. Borstar lite. Och sen så ska jag ta den här då. Det är olja för topparna på håret. Typ så här någonting. Sen andra sidan. Sen gör vi samma sak här då. Fick jag olja här på det. Så. Så. Så där. Och sen så har jag lite handkrämer att välja på. Nej, den vill jag inte ha. Hata bär. Jag har den här, typisk här skoltvål, coconut, någon blombladskrim och godis. Och sen så har jag en helt vanlig handkräm som kanske hjälper lite mer. Men jag tänker att jag tar den här. Så... vi sätter på handkräm. Men pappa, jag filmar till min YouTube. Där har ni att jag skriker. Jag tar dem där. Ja. Så. Någonting. Ska jag bara städa efter mig såklart. Så brukar jag dricka lite mer vatten. Så. Normal. Ja. Jag ska ta lite läppbalsam också. Nu brukar jag ta lite efter för att bara så här. Chill. Det tar bara lite. Så. Så. Ja. Det här var kul. Ja. Jag ska se om jag har någonting kvar. Jag kan inte titta på min lista nu. För den är på mobilen. Och jag filmar på mobilen. Och jag har inte listan på iPaden. Just det. Mm.
Just det. Jag brukar alltid sätta upp håret, det gör jag. Jag brukar ta scrunch. Jag får ta den här nu. Men jag brukar ha en lila scrunch. Men nu blir den här. Okej, så. Ja, jag har liksom satt upp håret och nu snurrar jag det för att kunna göra en bulle som jag kallar det. Typiskt. Det var så här. Nej men. Dumma bulle. Jag kliver på allt och alla. Prova med den här squashen. Ibland går det inte som man vill. Någonting. Som sagt, så. Ja, så snurrar jag. Och sen bara, jag bryr mig inte om den här blir fin eller ful eller om det sticker ut hår. Jag vill bara ha håret lite uppsatt. Det har ju typ till att man har lite fult hår. Blond. Ja, så någonting. Jag hoppas att den här videon har varit just att böja fransarna. Nej, jag behöver en böjare. Här. Jag vill inte riktigt ha en sån här ögonböjare. För den kan liksom, vad kan man säga? Ta loss ögonfransarna. Men om jag bara böjer lite så här. Så. Kul att ni hängde med på den här videon. Jag hoppas ni längtar till lördag så kan jag berätta lite mer om min vaccin kanske. Glöm inte att prenumerera och kommentera om det går att kommentera på någon video. För jag har lite knas med det. Men skriv i kommentarerna på de videor som går att skriva på kommentarerna. För jag gör så att alla kan skriva på kommentarerna på alla videos. Hej då!